Ja, då ska vi se då. Andra stället. Is. Okej. Det där var ju rätt. Alltså det är ju okej. Något som rörs. Inte över kanten än. Det ser ut som om vi vågar stå här då. Alltså grejen är att the thing is I barely touched the throttle actually.